God natt, Coney. Dags att sova. Och du får hålla ett öga öppet så att det inte händer samma sak som igår natt. Nej, inte igen. Curry, skydda mig. Nej. Va? Hjälp! Vad är det som händer, Coney? Det är ett monster under min säng. Jag lovar! Kom igen, Coney. Det är alltid samma sak. Okej, vems tur är det? Jag var där igår. Det är Missis tur. Jag har fullt upp imorgon. Jag måste sova. Lori, du får ta det. Okej, jag kommer. Jaha, så var det min tur. Då får jag inte sova i natt. Min vanliga otur, så är det jämt. Det enda monstruösa här är den här cupcaken. Bäh. Monstret kanske la den där. Monstret finns bara i din fantasi. Nu sover vi. Tack, Lori, för att du stannar hos mig. Varsågod, men sov nu. Connie, det kan inte fortsätta så här. Du ska ju sova själv. Men monster... Lugn, du måste bara räkna får. Och göra något som du verkligen gillar, typ cupcakes. Och skratta mycket. Jag ska baka cupcakes. Men tänk om det finns massa monster. Connie, nu kom fantasy. De vet hur man blir av med rädslan. Lovar du? Hur? Med den magiska hjälmen! Wow! Fantasyhjälmen! Wow! Det är ingen vanlig hjälm. Det är en magisk sak som ger mod till den som bär den. Wow, Kami, du passar i det. Du ser modigare ut! Ja, du ser ut som en riktig fantasy. Men den är väl inte magisk på riktigt? Nej, men se så glad hon är. Va? Då ska vi se om jag äntligen kan sova. Annars får husdjuren hjälpa till. Lilla hjälmen, så är skuggorna borta. Vi måste säga en sak, Connie. Hjälmen har ingen superkraft. Du besegrade dina rädslor själv. Säkert, gjorde jag. Då är jag jättemodig. Och när du är modig så försvinner de inbillade monstren. Tack för att ni trodde på mig. Jag sa ju att det inte finns några monster.